En idrott för dig som tycker om något utmanande och fartfyllt. Vi pratar om paraishockey. Paraishockey är en paralympisk idrott för dig med rörelsenedsättning. Filip, kommer den? Det finns även stående paraishockey för dig med intellektuell funktionsnedsättning. För att spela så sitter man i en kälke som har två skridskoskenor. I varje hand håller spelarna i en kort klubba som är försedd med dubbar. Det är med hjälp av dubbarna som spelarna tar sig fram på isen. En match spelas i tre perioder som är 15 minuter långa. Det lag som gör flest mål vinner matchen. Paraishockey ger dig möjligheten att uppleva äkta lagkänsla samtidigt som du utmanar dig själv. Bra jobbat, Filip. Du är en grym målgörare. Bra.